Du har säkert ställts inför det här problemet. Du står någonstans med en router, den ska installeras, det kanske ska sättas utomhus. Du vet inte riktigt hur du ska lösa kapslingen eller hur du ska montera den. Vi på Enduo har tagit fasta på det här, så vi har tagit fram olika typer av kapslingar där man enkelt kan installera routern, koppla in den i vägguttaget, ansluta nätverkskontakterna och snabbt vara igång. Vi börjar med att erbjuda två stycken storlekar på kapslingar, och det här fungerar med de vanligaste Teltonica-modellerna och de vanligaste Advantech-modellerna. Och som en liten bonus så har vi också gjort utrymme för andra typer av fjärrstyrningsutrustningar som till exempel eSIM 320, DIN 4, DIN 6 och DIN 9 från Profort. De här kapslingarna, de är IP65-klassade, och i locket på de här kapslingarna så finns det då en antenn integrerad. Och genom att antennerna sitter på framsidan av lådan kan man också få en väldigt bra radiomässig egenskap hos de här antennerna. De erbjuder bättre prestanda än de som normalt medföljer som standard. I botten på kapslingen så hittar du då nätkabeln som är avsedd för montering i ett vanligt uttag. Och den här kabeln är dessutom avsedd för att kunna monteras även utomhus. Bredvid anslutningskabeln så finns det också en multipackning där man kan stoppa in andra typer av kablar. I det här fallet har vi kanske tänkt oss framförallt nätverkskablar, men det går att sätta externa antenner och dra ut antennkabeln härigenom. Men det går också att använda till exempel produkternas olika IO-ingångar och använda den här genomföringen för att ta in de elektriska signalerna. En industriell kapsling för de flesta typer av populära routrar i vårt sortiment. Färdig att installera med antenner, nätaggregat och allt du behöver för att komma igång. Om du på något sätt vill specialanpassa den här kapslingen, kanske har din egen etikett på dem, serienummer, sätta dem, få hjälp att installera SIM-kort eller olika typer av säkerhetscertifikat. Det är inga problem. Vi jobbar med den typen av setuper också. Kontakta oss om du vill jobba lite mer med det konceptet eller om du har några speciella frågor om just de här produkterna. Och bägge de här är standardprodukter som finns att beställa på vår hemsida www.enduo.com. Om du hellre vill prata med någon så kan du chatta med vår kundtjänst på vår hemsida eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Ha det gott!